Before you watch this, we have something really important to say. Cut! Cut! Loggan sitter som vanligt med sin telefon och Rickard jobbar, han är borta. Rickard och Ella, hur mår ni? Grunkar. Grunkar. Roland, kan inte du lägga en lite snabb förklaring? Vad är grunka? Vad grunka är för någonting? Vad grunka är? Nej, grunka. Alltså man kan det pyra och singla på grunka med. Nej, det låter ju skitkonstigt. Fan vad svårt. Jag vet faktiskt inte vad grunka är. Ja, okej, men det är när man gråter och runkar samtidigt. Okay. Och det blir jättekonstigt om två personer gör det sig ihop, tänkte jag. Ja, men nu får vi köra, vet du. Jag kommer aldrig komma fram till Frankfurt. Ja, yeah, we're going 60. Lawless people. Jo. Dag. Vad är vi nu då? Frankfurt Hood. Frankfurt. Säger du då, är du hyfsat trött nu va? Nej, jag är inte trött. Det var jävligt pissnurrig. Och förbannad. Mm. En anledning till det kan ju vara att jag druckit två sådana. Två vatten. Och två små. Ja. Kan vara en anledning. Jag vet inte, men kan vara en anledning till detta. It's really good and skillful as Conti. He paid attention in mathematics. This next song is called Green Eyed Demon. Yeah! Wait for Roger's Cruise.